Hej och välkomna till Enskilda högskolan i Stockholm och till kandidatprogrammet i mänskliga rättigheter. Jag heter Linde Lindqvist och jag är biträdande rektor och lärare här vid EHS. Varför ska man läsa mänskliga rättigheter? Ja, det är en jättebra fråga som jag själv ibland har ställt mig. Vad blir man egentligen när man har läst mänskliga rättigheter och allt sånt där? Och svaret är att man kan bli nästan vad som helst. Man kan jobba i allt från kommuner till regioner, till liksom regeringen och till internationella organisationer som FN och Europarådet. Och man kan dessutom arbeta med forskning i frågor om mänskliga rättigheter och demokrati, som är namnet på vår avdelning. Men vad är det då som gör att det här är ett så spännande område? Ja, när jag själv började läsa mänskliga rättigheter för en massa år sedan, så var det som jag drogs till det faktum att man i den här utbildningen får lära sig väldigt mycket om människans plats i samhället utifrån såväl filosofiska, rättsvetenskapliga, alltså juridiska, mer statsvetenskapliga och historiska perspektiv. Så man får jobba med massor med olika perspektiv samtidigt för att få grepp om några av de största utmaningar som vi har i våra samhällen idag. Och det kan handla om sådana saker som mänskliga rättigheter och demokrati. Och det kan handla om kvinnors rättigheter, om rättigheter för personer med funktionsnedsättningar, om barns rättigheter, urfolks rättigheter, klimatförändringarna och mänskliga rättigheter. Alla sådana typer av frågor ryms inom vår utbildning. Så det man får göra hos oss, det är att tillsammans med andra som har liknande intressen som du själv och tillsammans med oss lärare, så får man brottas med de här frågorna riktigt ordentligt. Och man får dessutom lära sig en rad olika färdigheter som man behöver, vad man än ska göra efter det att man har pluggat klart. Man lär sig att läsa på en väldigt avancerad nivå och läsa väldigt snabbt. Massor med litteratur och rapporter och allt möjligt. Så helt plötsligt kan man ta till sig allt det på väldigt kort tid. Man lär sig att skriva riktigt bra. Det är det som jag hoppas att de flesta av våra studenter lämnar utbildningen med. En riktigt vass penna. Och man lär sig att prata och lyssna till andra. Och det är kunskaper, färdigheter som man behöver om man ska jobba med de här frågorna. Oavsett om det då är på lokal nivå eller på nationell nivå eller internationellt. I vår utbildning finns det också stora möjligheter att få välja själv en inriktning. Dels i de uppsatser som du skriver. På kandidatprogrammet skriver man en uppsats på år 2 och år 3. Och den uppsatsen på år 3, det är då ens examensarbete. Då väljer man i stort sett helt fritt ett ämne som man vill fördjupa sig i. Och man får kvalificerad handledning från oss som undervisar i ämnet. Dessutom så finns det i slutet av vår utbildning en praktiktermin då du får göra en praktik på en organisation eller en myndighet eller ett företag som arbetar med frågor som på något vis rör mänskliga rättigheter. Så när du kommer från vår utbildning så har du inte bara massor med kunskaper om mänskliga rättighetsfrågor och inte bara en massa färdigheter som att läsa och skriva och lyssna och tala. Du har dessutom praktisk erfarenhet av att ha jobbat med de här frågorna. Sen är du färdig kandidat i ämnet mänskliga rättigheter. Jag tänker att jag ska lämna över nu till Tiana Berzelius som är studierektor och studievägledare och allt möjligt hos oss på mänskliga rättigheter och demokrati. Hon är verkligen spindeln i nätet här. Och jag tänker att hon kan berätta lite mer i detalj om hur det går till när man söker in till vår utbildning och vad det är som väntar en när man kommer hit. Tiana.
Tack Linde. Jag vill börja bara med att påpeka att här står det kandidatprogram i mänskliga rättigheter och demokrati, men det som menas är kandidatprogram i mänskliga rättigheter på avdelningen mänskliga rättigheter och demokrati. Det blev ett litet miss här tyvärr. Men jag ska bara börja med en kort bakgrund då av Enskilda högskolan Stockholm som grundades 1993. Och det var då när FN uppmanade medlemsstaterna att utbilda sina medborgare i mänskliga rättigheter. Och vi då tillsammans med Demokratiakademin och MR-fonden startade den första högskoleutbildningen i mänskliga rättigheter i Sverige 1996. Och den var då på 1 år. Så från den 1-åriga högskoleutbildningen i mänskliga rättigheter är vi idag en av de främsta institutionerna i norra Europa inom mänskliga rättigheter. Och vi erbjuder då kandidatprogram i mänskliga rättigheter och masterprogram i mänskliga rättigheter och demokrati som är på engelska. På kandidatprogrammet så kombinerar vi juridiska, filosofiska och samhällsvetenskapliga perspektiv på mänskliga rättigheter. Och det ger en bred samhällsvetenskaplig och humanistisk grundutbildning som öppnar för många olika karriärvägar i såväl Sverige som internationellt. Och som Linde nämnde då så ingår ju praktikkurs i programmet. Och programmet ger då en tvärvetenskaplig utbildning inom området. Som student lär du dig att analysera innebörden, bakgrunden och funktionen av rättigheter och då att tillämpa dem under praktikkursen. När du ska ut och praktisera på myndighet eller organisation eller företag. Kandidatprogrammet omfattar då 6 terminers studier i mänskliga rättigheter och det motsvarar 180 högskolepoäng eller 3 års studietid. Och om du undrar över att studera på deltid eller på distans så finns inte den möjligheten utan det var under pandemin som studierna var online. Annars så bedriver vi all undervisning på campus. Du kan också söka då fristående kurser som ingår i programmet om du inte är säker på att du kommer in på programmet eller har alla grundläggande behörigheter. Så då finns möjligheten till att söka till de fristående kurserna. Och klarar du av dem så kan du sen fortsätta på programmet. Är du intresserad av det så kan du kontakta mig angående det. Och mail finns på vår hemsida under fliken kontakt. Och vår kandidatexamen då är internationellt erkänd. Tillsammans med ditt examensbevis får du en så kallad diploma supplement som är på engelska. Och det här kan du läsa mer om på Universitet- och högskolerådets hemsida, uhr.se. Ja, så vilka ämnen är då inkluderade i kandidatprogrammet? Under första terminen så ges grundläggande kurser om mänskliga rättigheter och demokrati som begrepp, social, politisk och juridisk praxis. Därefter följer då en ämnesmässig progression fram till termin 5 som avslutas med en kandidatuppsats som är om 15 högskolepoäng. Sista terminen då består av en praktikkurs. Den kan också bytas ut mot studier i relevanta ämnen, antingen hos oss eller vid andra lärosäten eller utomlands. Och du kan också praktisera utomlands om du skulle vilja det. Och mer om exakta ämnen som ingår i kandidatprogrammet kan du läsa om på vår hemsida. Och det är de grundläggande behörigheter för högskolestudier som gäller. Men har du tidigare studerat mänskliga rättigheter eller har arbetat med mänskliga rättigheter så kan det också ge meriter eller akademiska poäng. Och du ansöker till kandidatprogrammet genom att gå in på antagning.se. Sista ansökningsdag är då 19 april.
Ja, så förutom det som Linde pratade om, varför du ska läsa programmet, så kan jag också nämna då att det är till för dig som vill utveckla de kunskaper och verktyg som behövs för att arbeta professionellt med några av vår tids största samhällsutmaningar. Och efter programmet så får du en bred och djup kunskap om mänskliga rättigheter som idé, rättslig ramverk och samhällsfenomen. Du får också en god förmåga att inhämta, analysera och presentera information om aktuella frågor med relevans för mänskliga rättigheter. Och du är förberedd på att arbeta självständigt och professionellt med frågor om mänskliga rättigheter. Så hjärtligt välkommen med din ansökan på antagning.se. Och ta kontakt med oss om du har fler frågor eller funderingar. Linde, hade du någonting mer att tillägga? Nej, jag tänker att det räcker bra så. Jag ser att vi har Hanna Hellström med oss här. Ja. Hej Hanna. Hej. Funderar du på att söka till programmet? Ja, jag har funderat ganska länge, men det som får mig lite tveksam är väl typ just att det är så här, vad ska jag jobba med efter sen? Att jag inte riktigt vet och sådär. Ja. Mm. Hur har dina tankar gått då? Har du tänkt på någonting i framtiden som du skulle vilja jobba med? Nej, alltså det är väl det jag tycker är lite jobbigt, att jag tycker programmet låter jättekul, men jag vet inte riktigt vad jag vill jobba med, och sen så tycker jag med alla kandidatprogram att det blir lite så här, man får ingen titel på det sättet, så på det sättet tycker jag att det är svårare att liksom veta så här, vad kan jag faktiskt jobba med. Ja, och det är ju ganska vanligt, höll jag på att säga, att man går och funderar på det när man ska läsa ett program. Men det som är verkligen givande under det här programmet är att de flesta av våra studenter går ut på praktik, och många får också även erbjudande om att få stanna en stund på en kortanställning eller så på deras praktikplats. Så under programmet så får du möjlighet att känna av vad du skulle vilja rikta dig in på, och sen så söker du en sådan praktikplats, och då får du prova på att arbeta med de frågorna. Har ni några så här exempel på vad andra studenter har vad har det slutat med att de jobbar med sen? De har ju hamnat på olika ställen, men många är då ute på myndigheter. Det kan vara allt från Försäkringskassan eller Migrationsverket eller på regeringskansliet. Och många går också vidare till ideell sektor. Djurens rätt exempelvis, eller Rädda Barnen. De liksom Amnesty eller några sådana organisationer. Så att det är väldigt olika. Men många väljer också att gå vidare och läsa vår masterprogram. Och de som skulle vilja också rikta in sig på en karriär inom akademin och kanske doktorera. Så att det är väldigt olika, beror på om du är intresserad av det akademiska eller om du vill rikta in dig på ideell sektor eller inom myndigheter. Ja, men tack så mycket. Kan jag ställa en helt annan fråga som inte har med det att göra? Absolut. Hur många brukar söka in varje år till programmet? Det varierar verkligen. Förra året hade vi runt 280 sökande. Och nu har precis ansökningsperioden startat, så att
den statistiken kommer vi få efter sista anmälningsdag då. Och hur många platser finns det? Blir alla antagna? Nej, vi har 55 platser. 55 platser. Och de brukar fyllas upp då? Ja, precis. Ja, men kul. Så att det är ganska högt söktryck på vårt program. Ja, okej. Kul. Du kan ju alltid söka och börja och så får du se vad du känner. Precis. Ja, men tack för dina svar. Tack själv och vi ser fram emot din anmälan. Då får vi tacka för oss här. Om inte ni ville lägga till något. Eller Linde. Nej. Men då säger vi stort tack för det här årets öppet hus. Och välkomna med era anmälningar på antagning.se.